Paris hör hemma hos sin egen sort. Jag får mat på bestämda tider, går i de bästa skolorna och vi ska se till att han aldrig utsätts för fara. Det låter toppen va, Sonic? Det gör väl det. Det är precis som du ville att jag skulle ha det, eller hur va? Jo. Lova mig en sak. Låt aldrig Robotnik få reda på att han är här. Naturligtvis inte, Sonic. Vi tar Tails till vårt ställe i bergen och Robotnik kommer aldrig hitta honom. Okej, grabben, jag måste dra. Inga tårdrypande avsked. Det finns bara ett sätt att säga det på. Jag kommer sakna dig! Maskeraden över. Vi tar tillbaka sådana här presenterna. Sonic, hjälp! Det är för sent, lilltryne. Din igelkottshjälte är borta. Sonic gick på det. Tails tillhör oss. Jag måste ge mig själv en utmärkelse. Gratulerar, så vidrighet! Med Tails under min kontroll kan jag tvinga Sonic att göra vad jag än önskar. Kan du få honom att klia just där mellan mina skuldskruvar? Det kliar som den. Det är möjligt. När jag är klar med Sonic. Kommer han med glädje putsa dina larvfötter. Det var ju bara det jag kunde göra ändå. Han var ju bara ett barn. Han hör hemma hos sin familj. Just det, det var det rätta. Det kommer inte bli detsamma utan honom. Trodde aldrig jag skulle säga det efter det sätt vi träffades på. Förlåt, här. Vad håller du på med då? Jag ville bara leva med dem där, men de sparkade ut mig. Varför vill du leva med dem? Du är ingen fågel. Är jag inte? Nej! Men jag kan flyga. Jag kanske är en insekt. Du är en räv, och rävar flyger inte. Jag flyger. Nej men, du har ju två svansar. Ja, inte alla det. Kan jag leva med dig då? Men har du ingen familj? Nej, jag har varit försvunnen en lång tid. Och jag behöver någon att leva med. Jag kan inte dra ner på tempot för såna prylar. Måste dra, grabben. Vill du se mig gråta? Okej, du får väl hänga med ett tag då. Så ska jag tänka på saken. Toppen, du kan vara min storebror. Vad heter du, pysen? Ja, vad kan du tala om för någon? Det är Miles. Miles? Ja, jag hatar det. Okej, jag kallar det för något annat. Jag kallar det Tails. Oh. Wow, vilken dag. Jag får reda på att jag är en fågel. Och jag är en insekt. Jag får storebror ett nytt namn. Jag är Tails. Tails hör hemma hos sin egen sort. Stopp ett tag. Om de var hans riktiga föräldrar skulle de kalla honom Miles. Inte det namn jag gav honom. Något luktar skumt och jag badade i morgon. Ordentligt bunden. Ordentligt är kelaket. Anslut tetsnöjan vid den magnetiska igelkortsdojs greppar fällarmattan.
magiska igelkottsdojskreppar hela mattan fungerar perfekt, så du kan stänga av den nu. Tesla Sonic tak krossar mosarsmackaren. Sonic tak krossar mosarsmackaren är helt perfekt. Och det enda vi måste göra nu är att locka igelkotten att möta sitt öde. Jag vill att ni båda hittar Sonic och lämnar över det här brevet med lösenkrav. Det kan vi göra! Tyvärr kan ni inte göra det! Bara en officiell brevbärare som jag kan dela ett brev! Oj då! Vi har problem, doktor! Jag har aldrig några problem! Jag orsakar problem! Du har stavat kidnappad med C! Vadå då? När jag har tagit total kontroll över Mobius är det så alla kommer att stava den. Och det här är fel alltihop! Kom hit omedelbart om du är rädd om din tvåsvansade vän! Jaså, jag tyckte det är bra! Alla vet att Sonic inte skulle komma omedelbart! Han skulle komma före omedelbart! Stickar ifrån, Tails! Jag vill stanna och hjälpa till. Du sticker därifrån på en gång. Annars tar du av för allihop att du heter Miles. Nej, inte det! Nej! Aktivera den magnetiska igelkottsdojsgreppar fälla mattan! Fånga honom! Fånga den där igelkotten! Wild! Dojsgreppar är aktiverad! Jag hatar den där igelkotten! Gud, fina fördömda metallskallar! Jag skulle aldrig ha gjort det! Ni gör väl sjuken inblivande! Jag säger inte att ni vill välja som en var med och välja med en film. Hur får vi loss den där filmen? Vi kommer tillbaka på tisdag! Tisdag? Ja, vi då kanske han har vrålat så mycket att han har tappat rösten! Stopp nu! Det är vår plikt som smörande jobbotar att stanna här och fånga Sonic! Ursäkta mig! Den där bluffbrevbäraren som just var här glömde extra utdelningen av den här beundraposten till Scratch & Grunder. Beundrapost? Här är ett trevligt brev från Lollo Pubertet från Östra Mobius. Kära Grunder, du är min hjälte. Kan du visa mig hur man öppnar din bröstlucka? Visst, Lollo. Vad som helst för ett fan. Man öppnar så här. Kära Grunder och Scratch, visa mig hur det känns att få Sonic ta krossar mosarsmackaren i huvudet nu! Kära Lollo, tack för brevet! Varför tar du inte en lång promenad ut för ett brant stup, din tillgivne Grounder? Ledsen för alla problem, Pysen. Jag försökte bara hitta en riktig familj åt dig. Jag har en riktig familj. Jag har den bästa. Jaså? Vadå? En familj är bara människor som bryr sig mer om varandra än någon annan, eller hur? Ja. Du är den. Du är min mamma. Du är min pappa. Och du är mitt spjälstaket. Wow. Du tänker inte använda ordet, eller hur? Ja. Då gör jag det, för det är toppenord. Jag älskar dig, lillpysen. Och efter det har jag något ännu viktigare att säga. Lillax! Oj, det är verkligen toppen att vara hemma. Var ska du, Coconut? Jag rymmer i min kos. Dr. Robotnik älskar inte mig. Så du tror att det skulle bli bättre där ute? Du har inget tryggt ställe att vara på. Du har ingen som byter olja och laddar dina batterier när de tar slut. Du skulle kunna få stora problem. Du kan till och med hamna på soptippen. Okej, det kanske inte är perfekt. Men om du tänker efter ordentligt,
finns det inget som är som hemma.